Ja. This is hot. It's like a volcano. Wow. Yeah. Ya açka. Ya. Koko. Poland internet is bad. 79. Ah, he's the host from Poland. I don't know. Misfortune, Yasuo, Recon, Teemo, Brand, I am Tindamere. Yeah. Tindamere. Okay. Yeah, it Enemy. has to be some of each anyway. So. Yeah. Enemy. Misfortune, Warwick, Annie, Taric, Leona. Yeah, Ah, Leona man. is the DJ. Or, This'll be a oh, slaughter. yeah. Welcome to Summoner's Rift. Rift. Jeg lurer på om jeg bare skal legge den der hodebrikka mi her opp nå. Det er jo her jeg sitter med sånne ting. Nå kan ha den der med tablettene mine. Ikke dumt. Å, så godt å være. Minions have spawned. Minion has spawned. First blood. Hva varmer du til meg i fjeset mitt, sa han. No positive. Hero. As you wish. Tiro! Nei! Tiro! Tiro, kom! Du trenger ikke å spise det igjen! Yeah, it's the internet, honey.
It's too many online. 67, oh, it's so good. It's been especially after you got the new TV. Fuck. Fudge! Slain. Maybe David is downloading, I think. Yeah. It's probably all the timer, too. You do something like that. Into battle. An enemy has been slain. Into battle. Into battle. Rampage. Yes, I saw you were lagging or something. Executed. Now they die. Dominating. Det är inte gott och varmt. Ja, alltid när det blir så varmt kan gängarna lägga sig där. Du, alltid när det blir så varmt så gängarna lägger sig där. Thank you.
Han ligger där. Ja, men det är hver gång det är han där som glödne som det där masse så gängarna lägger sig där. Fast han är sån i. Jag ser det röd i ovnen. Ah. Oh my god. Ja. Och ska vi ta hit då? Är det här en mobil? Mamma? Mm. Jag fattar att du har gått upp i väg. Vad sa du? Ja, det är inte så. Jag åkte knäna och rätt. Ja. Is the TV on? Not TV, it's a bad internet. Yeah. Auto. It's auto, it's bullshit. No, but you don't have match either. You are using Wi-Fi. It's, it can be the dangle thing. Have to be updated or something. Again. Have you tried that? Maybe try it next. Perfect. Find a new software or whatever. Firmware. I have something new, but I don't know what's wrong. Yeah. You have totally new for 3 months ago or something. But maybe it's new update. Ja, jag hör det. Nå. Så det är lurt att begynna på tur egentligen. Att här ska du sova. Grinn? Åh oh, ja! Ja! Då ska han inte vara med. Nej! Got it! Got it! Jag känner fort ting då. Sånne ting. Och jag tänker logiskt. Jag är ju rätt sånt som du. Jag tror mitt tanken är ganska logiskt. Jag gör det. Ja. Sen fick vi för att jag hade rejt. Så visst det till mig. Regnestycke vet du. Ja. Och du fann det aldrig. Allt, jag fann det inte bara att jag inte fann någon egentligen. Du borde stå. Ja, här känner jag egentligen de där tabellerna i det hela tatt. Jag är helt amöbe. När det gäller... Jag får bry mig. Så bryr jag mig inte heller. Det er varmt på rumpa di nå. Hva sikker buksa krympe? Jeg bare tuller. Ja. I am your
må jeg være i ordentligt i blender. Det blender du. Ut ifra badet. Fikk åpne døra. Nei! Så hente jeg mobilen. Ja. Jag hämtar mer och jag gör det ihop. Deilig. Nu har begynt att bli gott här inne. Det är så gott då. Katarina! Nej! Nej, nej, nej. Å si det her i sjokktilstand. Ta den der genseren til meg som henger der. Jeg vil ikke at han skal henge der og bli sånn rar i hetta. Det var jo også jeg glemte at det var hank på de til å henge de. Jeg glemte det. Og derfor. Og så var han så koselig. Du og vennene dine? Sånn bare sånn plutselig? Å ja, men hallo, må vi snakke om det hvert sekund? Fordi det kommer til å skje, mamma. Det er det som er bra. Ja. Du er litt spretten, vet du det? Hva gjør du til noe med det? Jeg tror det. Det er til og med i tåa. Ikke prøve de der, Anne, drita. Kanskje du skal ta de? Kan ikke du ta de? Du som er så streg og springer rundt og er dypt her inne. Han som er alle de dyrene. Han er jo han der med alle de dyrene. Ace Ventura. Kan ikke du ta også? Bare leg du av han når du hører på henne. Jeg tror det er Ace Ventura 1 og 2. Kanskje vi skulle se den en gang? Nei. Nei, jeg kan ikke se det, for det er jo han. Han er så vittig. Ja, men han er jo verdens sprøste fyr. Men det er Jack Black også. Han er jo sprø i ånden. Er det mulig å stå sånn som han sender? Engasjert? Ja, men du, Jim Carrey er litt rar på hans. Han ligner jo på seg selv i animasjonen, hva? Til og med
Witch. Det är som att du kan säga det här halvt. Det är ja. Det är det vet du som gör det. Ja, men ja, men han är ju skrullet det. I verkligen. Men han är ju så god som skuespelare. Nej, för han är väl så sär. Tror du inte? Ja. Disney vet du lite sånt med. Ja, vi ska ju vara så väldigt onkliga. Ja. Men han är ju viktig på det om man vill när fyller han, vet du. Men det kan ju gud. Ja, då kan det bli någon ny här. Jättesnär. Ja, men där finns verkligen flera. Finns det?